spädbarnsdöd och ALS och malaria. Varför ska vi vara så snälla mot naturen när den är så dum mot oss? Ja, så vi struntade i oljan och åkte in till stan istället och gick på... Inte det där konst? Jo, vad menar du med konst? Jättetrevligt. Ja, men du vet, vanlig konst. Vad är konst? Vägen till självständighet. Det räcker väl inte med att man läser en bok?